Boing! Hej! Jag har läst en bok. Det kan du också göra. Den mest spännande jag läst. Elaka tungor skulle säga. Har man läst en av Dan Browns böcker så har man läst alla. Jag säger, det stämmer, nästan. Jag läste en bok, jag har läst alla. Helvetets mörkaste platser är reserverade för dem som förhåller sig neutrala i tider av moralisk kris. Harvard-professorn i religiös symbolik, Robert Langdon, vaknar mitt i natten i en sjukhussäng med blixtrande huvudvärk. Han har ingen aning om han befinner sig, inte heller vad som hänt honom de senaste dygnen. Bara några timmar senare utsätts han för ett attentat och tvingas fly handlöst tillsammans med kvinnan som vårdat honom, Sienna Brooks. I sin kavaj upptäcker han ett oroväckande föremål. Allt eftersom Langdon börjar förstå vad som hänt växer en bild av ett fruktansvärt hot fram, skapat av ett geni vars fixering vid världens undergång bara kan mäta sig med hans kärlek till ett av de mest fascinerande litterära mästerverk som någonsin skrivits. Dantes mörka poem, Helvetet. Under en vild jakt genom Florens myllrande och historiefyllda gator, palats och lönngångar inser Langdon att han i en kamp mot klockan är tvungen att lösa de gåtor som det mystiska föremålet innehåller innan ett inferno utbryter. Det blir inte bättre än så här. Låna den redan idag.